Är du med? Ja. Fem, fyra, tre, två, ett, kör. 80, höger 5 minus över krön. Till vänster 5, halv lång. Och långt krön till vänster 4 plus. 120. Höger 4 minus, nyper 100. Vänster 5 minus, öppnar över krön. Vänster 5 minus, öppnar över krön 80. Höger 5 plus 40. Vänster 4 över krön 60. Höger 4 plus 150. Alltså höger 4 plus 150. Vänster 5 minus halvlång 120. Och vänster 5 plus över litet krön, ja. Till höger 5 80, till höger 5 alltså, ja. Och vänster 4 plus upp, 4 plus upp 80, förbi vägskäl. Och vänster 4 sen öppnar över krön 60. Och vänster 6 över krön till höger 4. Höger 4 här, ny på 3 plus extra lång. Ny på 3 plus extra lång. Och sen har du vänster ny på här. Vänster 4 öppnar halv lång över krön 40. Krön till, krön till. Höger 4 plus. Och vänster, krön till höger 4. 4 plus och vänster 5 och höger 5 40. Och vänster 3 minus här uppe över krön. 100. Vänster 4 60. Och höger 4 20. Höger 3 plus i vägskäl. Träd utom. 60. Vänster 5 ny på 3. Upp. Höger 4 över krön, till vänster 5 över krön, till höger 4 plus 80, och höger 4 över krön, och vänster 5, 100, och vänster 2 i vägskäl, här framme, 2, 40, höger 5 till vänster 4 plus över krön, 80, krön till vänster 5 minus över krön, 80, och höger 5, 40, krön 40, höger 5 öppnar över krön 80. Och höger 4 plus till vänster 5 minus här framme. 4 plus till vänster 5 minus är 100. Höger 6 till vänster 4 plus här. Och höger 5 halv lång öppnar och ny på 3 plus. Ny på 3 plus till vänster 4 minus. 200, uppe vänster 1 i vägskäl. Alltså uppe vänster 1 i vägskäl här. 80. Vänster 6, 50. Höger 4 plus över krön här. Till vänster 5, öppnar och ny, öppnar över krön 120. Och vänster 5 minus över krön 100. Och höger 4 öppnar över krön. Här framme, höger 4 öppnar över krön. 150. Vänster 6 öppnar och ny på 4 plus. Alltså ny på 4 plus. 100. Vänster 6, 50. Och höger 4 plus till vänster 3 plus här. 3 plus. 30. Höger 3 minus i mål. 3 minus, mål, 100. Gött.